säg mig Elin Pappela, vart ämnar du gå? Jo, jag ska finna någon som har gömt sig i en vrå, som har gömt sig i en vrå. Men säg mig Elin Pappela, orsaken där till, det är för att jag måste och inte för jag vill. Det är inte för jag vill. Någon kollet i hans namn och rider känner ju då var hans allra sista hem. Ja, hans allra sista hem. Han räddade mitt liv en gång när stormen var svår. Jag har sökt efter honom i tre dagar och år. Ja, i dagar och år. Han var min frälsarkrans. Han räddade mitt liv en gång. Nu räddar jag hans. Nu räddar jag hans.